Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Skäggfobi. Idag ska vi svara på era frågor. Det är en Q&A-video. Jag har samlat in frågor från er på Instagram, på YouTube, på Facebook, lite överallt. Och ni som har sett mina tidigare videos innan jag började spela, så gillade jag inte att sitta inne och spela in en video. Och det är därför jag är ute idag, även fast det är det här vädret. SMHI har gått ut med en varning och sagt att man ska stanna inomhus, men eftersom jag älskar snö så tänkte jag, nej men jag ska ut ändå i den här stormen. Här har jag hittat ett ställe där det inte blåser så mycket, men alltså det är så jäkla stormigt och det snöar så jäkla mycket. Det är drivor överallt, det var riktigt svårt att köra bilen hit. Innan jag börjar svara på frågor så tänkte jag bara berätta att jag kommer låta ut en sån här Merry Marauder Fortnite Funko Pop. Någonstans i den här videon så kommer jag säga hur ni ska göra för att vara med i utlottningen. Så glöm inte att titta på hela videon så ni inte missar giveawayen. Vem som helst kan vinna den här och jag skickar den till den som vinner helt gratis. Så nu kör vi och börjar svara på frågor. Jag tänker börja med frågor här från Instagram. Och det kan hända att det är samma frågor på Facebook från några andra. Och då skriver jag allas namn, vilka som har frågat vilken fråga. Så att ingen blir missad. Först och främst, Joje Sweden, vad är ditt mål med YouTube? Mitt mål med YouTube är att ha så roligt som möjligt och kanske till och med kunna ha det som jobb till slut. Jag älskar att göra videos, jag älskar att prata med er, jag älskar att vara en del av communityt, skaffa nya vänner och bara göra bra videos helt enkelt. Och jag hoppas att jag gör bra videos. Ni får lämna en kommentar annars. Sen har vi en fråga från Zetterlund Olle som frågar, vad jobbar du med? Jag jobbar som art director eller layoutare på en tidning. Jag gör även DVD-filmer åt den tidningen. Jag extra knäcker även som fotograf, filmare åt företag, gör reklamfilmer och allt möjligt. Och sen håller jag på med YouTube. Ja, Martinsson frågar, hur började du med att åka skidor? Jag började nog när jag var runt 6 år. Jag bor ju här i Järvsö. Där någonstans i dimman är skidbacken och jag har alltid bott nära. Så att det var ganska självklart att man skulle börja åka skidor här. Linus A22 frågar, vem är din favorit YouTuber förutom dig själv? Oj, det var en bra fråga. Jag har så himla många. Men för att nämna någon, kanske Peter McKinnon är en jäkligt bra YouTuber. Casey Neistat. Sen har vi alla de här lite mindre YouTubers som är mina vänner som jag verkligen gillar att kolla på. Till exempel SarTV, Jawstank, Jumbo Meal, Demon Gaming, The Kev Spot, General Goldfish och så vidare. Fotograf Jenny Abrahamsson skriver, kommer det komma upp mer fotorelaterade videos på YouTube igen? Ja, det kommer. Speciellt nu när snön har kommit, så då kommer det vara mycket lättare att gå ut och bara fota fina bilder med snö på träden och allt möjligt. Spooky L08 frågar, hur och varför började du med YouTube? Jag började med YouTube för strax 2 år sedan. Inte på den här kanalen, utan jag har en annan, en engelsk kanal som heter Beardbringer, som jag nu inte använder. Men den började jag med att lägga upp videos för att det var en sommar där jag jobbade och hade väldigt lite att göra på jobbet. Jag började kolla på YouTube och började kolla på Casey Neistat och Peter McKinnon. Och var så inspirerad av deras videos och började själv helt enkelt. Och ja, jag har inte kunnat sluta sen dess. Freerunners skriver, är du kung på Fortnite? Nej, det är jag inte. Jag tycker Fortnite är väldigt kul att spela. Och som jag har sagt i mina streams, jag spelar inte för att vara bäst. Jag spelar inte för att få mest kills, ingenting, utan jag spelar för att det är kul. Och det är ju det som är grejen med spel helt enkelt. Man ska spela för att det är kul och inte för att vara bäst och vinna. Om man nu inte vill det såklart. Mackan996 frågar, hur länge har du bott i Hälsingland? Hela mitt liv, jag är född och uppvuxen i Järvsö. Jag har gjort några avstickare till Östersund, till Stockholm och sådär på några år. Men ja, men borta bra men Järvsö bäst. Sen har vi en till fråga här från A. Martinsson. Vilken linje gick du i gymnasiet? Jag gick mediaprogrammet. Jag har en video som jag gjorde i början av min kanal där jag snackar om socialfobi, ångest och depression, där jag pratar om min gymnasie- eller skolgång. Jag kan länka den här någonstans. Jag kan också lägga en länk i beskrivningen. Jag gick 4 år i gymnasiet utan att få betyg, men det var inte mitt fel. Så, nu vet ni det. Sen är det många som frågar, varför heter jag skäggfobi om jag nu inte har skäggfobi eller ja. Det är ett ganska motsägelsefullt namn. Men jag har också gjort en video om det som heter vad är skäggfobi. Den är här. Och jag länkar den här nedanför också. Men kort och gott så är det för att jag startade min kanal för att prata om social fobi, ångest och depression. Och när jag skulle komma på ett namn så funderade jag på att ja men okej, social fobi, jag har skägg, fobi plus skägg, skägg plus fobi, skäggfobi. Och det tyckte jag var lite roligt. Plus att jag visste att det namnet skulle, det skulle sticka ut lite. Och folk skulle fråga sig varför jag har skäggfobi, eller varför jag heter skäggfobi om jag har skägg. Men så är det. Jag har inte skäggfobi, utan det är
baserat på vad min kanal handlade om från början. Och jag tycker att det är ett helt okej namn. Sen frågar Minidorsson, vart är du uppvuxen? Jag är uppvuxen här i Järvsö, Hälsingland. Och bästa stället att växa upp på, tycker jag. Även om just nu är det väldigt kallt och kinder och allting. För det blåser rakt mot mig och det snöar och det är några minusgrader. Hur länge har du varit skäggig, långskäggig? Frågar Mangardens Design, Nettan. Jag har haft skägg, någon typ av skägg i alla fall 15 år sedan jag var typ 20. Det har varit olika hela tiden. Jag har haft kort skägg, jag har haft långt skägg, jag har haft två skäggdreads så här ner. Jag ser om jag hittar en bild på det. Men jag har alltid haft någon typ av skägg hela tiden. Jag rakade av mig en gång och aldrig igen. Sen fråga Dalen, varför gjorde du Dalen till mod på din YouTube-kanal? Ja, Dalen har visat sig vara en bra kille och han är mod på flera andra kanaler och han sköter min kanal väldigt bra, så därför fick Dalen bli mod. Haje 153 dog fråga, vad är ditt killrekord? Jag antar i Fortnite. Mitt killrekord är 20 i Team Rumble, jag tror 12 i en solomatch. Jag har spelat Fortnite i 2,5-3 månader. Så. Och som sagt, jag spelar för att det är kul. Jag försöker inte satsa på killrekord eller liknande. Sen frågar Nemo Arbinger. Vad var det som fick dig att börja med YouTube? Och varför började med YouTube? Den svarade jag på tidigare. Och det är för att jag varit inspirerad av andra YouTubers. Och tyckte det verkar så himla roligt. Och sen har det bara växt mer och mer att jag älskar YouTube. Hur lång tid har det tagit att få skägget? Senast jag rakade mig var typ 7 år sedan. Sen brukar jag trimma liksom längderna så att det ska se okej ut. Så att det får så här långt skägg för mig tar ungefär ett år. Nemo frågar också, vilka spel kör du mest? Då är det Fortnite, The Forest och Battlefield 5 skulle jag säga. Det är mina tre favoritspel just nu. Det där kan komma att ändras ganska snabbt för att rätt som det så släpps det ett nytt spel som är helt fantastiskt och då kommer jag ju spela det såklart. Neo Svedberg frågar, har du barn? Definitionsfråga. Vi har en katt. Hon beter sig som ett barn ibland och men det är inga vanliga människobarn, men ett kattbarn har vi som är nog jobbigt ibland. Hon heter Lady Marley Monroe förresten. Billy Ellis Bish säger, hur kom du på namnet Skäggfobi? Jag, som sagt, jag lämnar en länk nedanför. Zero Gaming, har du Skäggfobi? Nej. Du kan kolla videon när jag länkar. Vart bor du? Jag bor i Hälsingland, i Järvsö. Ice King 07, när började du åka skidor? Ja, men ungefär 6-årsåldern. Vilket län bor du? Frågar EHFBK 07. Jag bor i Gävleborgs län. Lukas spelar, vad är ditt mål med YouTube? Kärlek till dig. Kärlek till dig, Lukas. Målet är att jag ska ha så roligt som möjligt. Jag ska göra mycket videos som jag gillar att göra och jag hoppas att ni gillar att kolla på. Ett mål är väl antagligen att kanske kunna leva på det här i framtiden, men det vet jag inte än om det funkar. Vad är din favoritsport? Skriver Felix Söderlund. Skidåkning skulle jag säga. Inte vanlig slalom, utan då ska det vara typ X-Games och sånt där. Frågar också, hur mycket bättre tror du att du kan bli på Fortnite? Oj, jättemycket bättre tror jag. För att jag tycker inte att jag är speciellt bra just nu. Men det går alltid att lära sig nya saker och bli bättre och bättre ju mer man tränar och övar. Så Alex, Agma, Io and More skriver, hur gammal är du? Jag är 35 år ung. Jag fyller 36 nu i år 2019. Adonis Sawala skriver, vad var det som gjorde dig som skulle skapa en YouTube-kanal som heter Skäggfobi? Det har jag svarat lite på. Det är lite två frågor igen. Men jag länkar till min video. Vad är Skäggfobi? Vad är dina framtidsplaner i livet framöver? Vad är dina mål med livet och vart känner du att du befinner dig nu? Lever du eller existerar du bara? Från Isak Karlsson. Jag tycker att jag lever jättebra. Mina mål, framtidsplaner är väl att köpa hus igen. Jag hade hus för några år sedan men jag sålde det och flyttade till Stockholm. Men jag skulle jättegärna vilja ha hus igen. Och sen bara leva livet med min flickvän Nemi och vår katt Lady Marley Monroe. Så jag tycker att jag har ett väldigt bra liv just nu. Och jag hoppas att ni har också. Mr. Kaka B frågar, har du fru och barn? Nej, jag har en fästmö som heter Nemi. Och en katt som heter Lady Marley Monroe. Anton Björkbacka skriver, hur kom du på att färga skägget rött? Jag har alltid färgat mitt hår i annorlunda färger. Rosa, rött, blått, grönt, allt möjligt. Men jag har aldrig vågat färga skägget. Och nu innan, jag tror att det var i oktober någon gång, så tänkte jag, nej, nu jäklar ska jag testa. Nu ska jag färga skägget rött. För då hade jag precis färgat håret rött. Och sagt och gjort så vart det rött. Och jag tyckte att det passade. Så nu gillar jag rött skägg, helt enkelt. Nempa06GG skriver, är du intresserad av fotboll? Nej. Kort och gott nej. Faktiskt inte. Nettan Eriksson, favoritkonsert, varför just den? Metal Town 2013 tror jag. Slipknot. Det var så helt fantastiskt.
De fick alla att sätta sig ner på marken utomhus. Det regnade, det var kallt, det var mitt i natten, det var mörkt. Men alla skulle hoppa upp när de skrek jump the up. Och alltså shit, jag ska kolla om jag har video, i så fall klipper jag in den här. Det var alltså mitt favoritkonsertminne någonsin. Det var så otroligt häftigt. Nettan skriver också, hur många taggar eller tatueringar har du? Vilken är du mest nöjd med? Jag skulle säga att jag har en enda stor ofärdig. Jag har på armarna, jag har här på bröstet. Jag har en video på engelska där jag visar mina tatueringar som jag kan länka i beskrivningen. Som du kan kolla in om du vill. Jag skulle säga att det är den jag har på bröstet. Även fast den inte är färdig så är jag mest nöjd med den. Den gjorde jag i Stockholm. Jag fick för mig att jag skulle tatuera mig, så jag gick till en tatueringsstudio och frågade om de hade en drop-in-tid. De frågade, vad vill du göra? En chest piece. Och de sa, okej, vad vill du göra? Jag vet inte, bestäm ni. Och så fick jag en tid direkt och så gjorde de gjorde de en tatuering över bröstet på mig. Men det är dock inte färdig än. Och det börjar bli så jäkla kallt nu. Jag har inga vantar heller. Netta skriver också, vad är roligast? Vänta på bussen som är försenad eller vänta på tvättmaskinen som är nästan klar? Alltså det är pest eller coolare på hög nivå där. Jag skulle nog kanske ta tvättmaskinen, då får man ju vara inomhus lite grann i alla fall. Buss som är försenad, helt okej på sommaren. När det är sånt här väder skulle jag inte vilja vänta på en försenad buss. Neam Orbing skriver igen, hur många Funko Pops har du? Oj, jag tror jag har runt 50 stycken. Skulle ni vilja se en video där jag visar alla mina Funko Pops? Lämna en kommentar i så fall och berätta så ska jag försöka fixa det. Jastank skriver, vilken superkraft hade du valt och varför? Jag hade nog valt att kunna stanna tiden. För att jag skulle vilja kunna njuta mer utav saker och jag skulle behöva ha mer tid till att göra mina idéer. Och det kan jag nog bara göra om man stoppar tiden. Alltså ser ni snön på min jacka här? Alltså det är så kallt, min mustasch har frusit till is. Och jag är så kall. Alltså det har frusit is i min panna. Martina Johansson 53, har du någon tjej? Ja, hon heter Nemi. Så här ser hon ut. Jag älskar henne mer än allt annat. Judas Christ Superstar, som också är min sambo Nemi, skriver, om du fick välja ett nytt för- och efternamn, vad hade du velat då? PS, du är söt. Det är du också. Ja, som du vet älskling, så har jag sagt att jag vill heta Andrew McBeard, men det får jag ju inte. Eller hur? Annars, jag vet inte. Möjligtvis att du och jag ska ta min mormors efternamn som är Krig. Det vore faktiskt lite häftigt. Okej, det där var alla frågor. Det var så otroligt många. Jag tror att det var över 60 stycken totalt. Och jag hoppas att jag fick med och kunde svara på just din fråga. Tack så jättemycket för alla som har gjort det här och svarat på, eller skickat frågor till mig. Det betyder jättemycket. Nu ska vi också lotta ut den här Funko Poppen. Och allt du behöver göra är att prenumerera på min YouTube-kanal. Du klickar i den här lilla ringklockan för notifikationer när jag laddar upp nästa gång. Du tummar upp eller ner den här videon och du lämnar en kommentar. Och den kommentaren ska vara hashtag skägg. Kom ihåg det, hashtag skägg. Skriv det i kommentarerna så är du med i utlottningen. Lämna också gärna en kommentar med andra frågor om dag så kan jag ta upp det i nästa video eller svara på det direkt i kommentarerna här. Nu börjar det bli väldigt kallt här och som ni ser så är jag frusen över hela ansiktet. Det blåser rakt mot mig så här. Det är skitkallt. Men jag vill göra det här utomhus för jag vill inte sitta inne helt enkelt. Men som sagt, tack så jättemycket för att ni har varit med i min Q&A-video, för att ni har ställt frågor, för att ni är helt fantastiska och för att ni hänger på mina streams, ni kollar på mina videos, ni lämnar kommentarer, allting. Ni är så jäkla grymma. Ni ska ha en stor eloge, för det är tack vare er som jag gillar att göra YouTube. Och nej, det jag är på tippar. Det är så jäkla roligt. Tack så jättemycket. Vi ses i nästa video eller stream. Ha det bäst allihopa. Ni är fantastiska. Hej då!